Välkomna tillbaka till en ny vlogg. Den här veckan ska ni få fortsätta följa med i vårt liv här uppe i fjällen. Om ni uppskattar våra videor så glöm inte att ge en tumme upp och prenumerera jättegärna för att se när vi lägger ut nya avsnitt. Ja, god morgon på er. Ni får ursäkta, jag har såna här eye patches på mig. Om ni undrar vad det är jag har i ansiktet. Det är måndag morgon och jag tänkte också, jag ska passa på att skriva ner lite saker som jag är tacksam för. Nej, men jag tänker att ibland känner jag bara att livet går för fort och att man inte är tillräckligt närvarande i allt som händer. Och speciellt när livet har olika ändringar och riktningar. Och vi har ju verkligen gjort en ganska stor förändring i vårt liv. Vi har gått från att bo på en segelbåt. Ja, innan det bodde vi i Stockholm och livet såg helt annorlunda ut. Sen valde vi att göra något helt annat. Bo på en segelbåt i 2,5 år och helt utan erfarenhet långsegla ner till Grekland. Vilket vi klarade och gjorde och dokumenterade hela den processen. Och det var ju verkligen vårt liv. Det var ju hela vår värld var ju liksom ute på havet. Men vi kände till slut att vi behövde en paus och försöka hitta vår bas på land. Vart vi vill bygga vårt liv, vart vi skulle vilja kanske skaffa barn så småningom. Det kändes väldigt viktigt för oss. Och vi har pratat om Åre i några år faktiskt. Men inte vetat om det skulle vara rätt plats. Vi kände inga här. Jag hade aldrig varit i Åre innan vi flyttade hit. Men jag tänker att när man tror att någonting är rätt och känner i sitt hjärta att det är rätt, då kommer liksom livet att leda en dit. Och det gjorde ju verkligen det. Och jag känner verkligen så stor tacksamhet till att vi ens har kunnat få ett sånt här fantastiskt boende. Så det hade verkligen inte kunnat bli bättre. Vi har redan börjat få vänner här. Vi har nära till alla aktiviteter vi tycker om att göra. Inte segling då, men det är vinter ändå. Så det hade vi ändå inte kunnat göra. Vi har kommit i kontakt med helt fantastiska människor och har verkligen börjat bygga på en vardag som känns mer stabil. Och någonting som vi verkligen har längtat till. Jag tror någonting som vi inte pratade om så mycket när vi bodde på båten, när vi seglade på heltid. Det var ju hur pass mycket det påverkade ens nervsystem. Och hur... Hoppas ni kan ta mig på allvar när ni sitter med de här. Nu när man pratar lite så här djupt. Våra nervsystem var verkligen inte reglerade i slutet när vi höll på att segla. Eftersom att vi jobbade ombord och att liksom ta hand om båten var typ ett heltidsjobb i sig. Och så skulle man försöka dokumentera allting. Och så skulle man försöka vara på topp varje gång man filmade. Ha liksom energi, men när man ibland inte riktigt hade det. Och jag kände att vi bara pushade på ganska mycket där i slutet tills vi bara så här: det här funkar inte. Vi måste ta hand om våra kroppar och vår hälsa just nu. Även om det är fantastiskt med segling på heltid så är det också väldigt tufft och det sliter väldigt mycket på en. Det här var ett bra beslut för oss att faktiskt landa på land och verkligen börja reflektera över hur vi vill bygga vårt liv och vad vi vill fylla det med. Och segling kommer ju vara en del av det. Men vi får se när. Så ja, det bara löste sig på absolut bästa sätt. Och såklart, eftersom att vårt liv har tagit en ny riktning så har också vår YouTube-kanal tagit en liten ny riktning. Det handlar ju inte längre om en långsegling eller om att vi är ute på en resa och förflyttar oss. Utan nu handlar det ju mer om oss, om vårt liv, om vår vardag och den här nya vardagen som vi nu försöker hitta och skapa oss. Vi tycker bara det är så kul att det är så många utav er som fortfarande vill följa oss och tycker att det är roligt. Ja, jag tror bara att det är så viktigt att man tar de här stunderna att verkligen vara tacksam och skriva ner allt det man är tacksam för.
ofta så kommer man på fler saker när man börjar. Och jag tror verkligen att när man visar tacksamhet och när man liksom talar ut tacksamhet så kommer man också få tillbaka mer att kunna vara tacksam för. Så jag kommer sätta mig här och bara skriva ner lite olika saker jag är tacksam för och reflektera över senaste året, senaste månaderna. Det är så mycket som har hänt och jag är så taggad på att se vad som kommer hända framöver och hur vårt liv kommer att bli här uppe i fjällen. Så jag tänkte göra det nu. Livet här uppe i fjällen är ingenting som vi tar för givet. Det är verkligen den mest magiska vardag som vi får ha. Och ja, som sagt, tacksamheten nästan väller över ibland att vi kan få bo så här. Att vi har kunnat landa på en så storslagen, vacker och mysig plats. En ny och annorlunda vardag från vårt båtliv, men en vardag som vi verkligen älskar. Hej på er! Vi ska åka in till Östersund och få tag på turskidor till Erik. Jag har köpt några begagnade och nu så ska han också köpa begagnade så vi ska åka och hämta dem. Vi har spenderat hela förmiddagen i backen och det har varit helt magiskt. Alltså helt magiskt. Det har kommit snö, det är sol. Ja, jag finner inga ord. Det är verkligen ett paradis. Det är ett paradis vi lever i. Hallå! Okej, nu åker vi till Östersund. Nu åker vi till Östersund. Och vad ska vi fixa till dig? Vi ska fixa till mig. Ska hämta upp mina turskidor. Ja. Och förhoppningsvis så ska vi också hämta upp längdskidor. Men det är lite av ett lotteri. Vi vet inte. Jag typ ringde någon random gubbe på Facebook Marketplace som visade att han var någon gammal längdskidstjärna liksom. Som har hand om. Han säljer typ skidor som folk har lämnat in till någon sån här klubb i Östersund, utanför Östersund. Så vi ska åka dit och så ska vi se om det finns någonting som passar oss. Ja, vi vet inte riktigt. Men vi hade ett trevligt samtal här om kvällen. Han verkar jättesnäll. Ja. Så vi håller tummarna. Vi har lite varm choklad i termos. För det är ändå 1 timme och en kvart in till Östersund. Så det är ändå en bit. In till stan, säger vi som bor här i byn. Det här är ju då Åre i byn. Och sen ska man åka in till stan och då åker man till Östersund. Jag såg precis en liten knoddis som åkte liksom på en pulka och bara satt där med så här rosiga kinder, helt liksom jättegullig verkligen och bara... Det som hade 100% färger i ansiktet. Erik försöker byta samtalsämne när jag pratar om barn. Bianca har som barnfeber. Åh, jag har jättemycket bebisfeber, alltså verkligen. Men det vet jag att du också har, lite grann. Ibland får han en släng av det. Jag har en när jag ser liksom så här gulliga små knodd liksom på en snowboard. Ja, barnen i backen. Och sen när man åker till nästa barnfamilj och barnen står och bara jag vill åka hem! Då blir jag så här. Det var en liten avstickare. Jag såg ett jättegulligt barn och bara så här. Men i alla fall, vad var det jag skulle säga för någonting? Jag skulle säga att jag har köpt turskidor. Jag har köpt pjäxor. Men jag har inga stavar, så jag måste få tag på stavar. Så vi får se om kanske den här längdskidegubben har någonting. Vi får se. Det är verkligen lite så här, vi hoppas att vi får tag på det vi ska idag. Och om vi får tag på allting, då tänker vi att veckan som kommer nu, när det är vecka 9, Stockholm har sportlov, det kommer kanske vara lite väl mycket i backarna. Då kan vi försöka åka lite turskidor istället. Eller längdskidor, beroende på vad vi får tag på. Och hur många skidor tror du man får stryka för att det ska slitas så här?
Jag vet inte hur mycket. Nej, men det är mer än 2. Ja, absolut. Eller hur? Det är ju bara hur mycket som helst. Ja, det är hur många 100 000 som helst. Oj. Man sliter ju inte ut det här på första taget. Nej, man det är gör bara lite inte varma det. man värmer in. Så är det. Den har hängt med länge. Ja, den har hängt med jävligt många år. Ja. Ja, det har den gjort. Men jag vet inte, de är kanske lite kort. Får se på din arm. Det här är nästan lite så här Ronja Rövardotter. Ja, det är nog så Ronja du kan bli med de där. Eller hur? Men det här är ändå, för de ska vara lite Det ska ju vara typ långa, till liksom. armhålan De ungefär. där, ja, förut skulle man ha stavarna hit. Ja, Och nu säger man ska ha dem här. men det är Men nästan. däremellan är det som man känner var och en. Ja, kan man okej. säga. Ja, okej. Just det. Ja, men det Och så här sen om känns det skit. inte handlar någonting annars någon gång så kan ni tänka på om ni kan komma ihåg 0,84 Ja. gånger längden. Då får det den staven som ska nå hit. Okej. Ja. Och vill du skata någon gång då ska det vara 0,9. För att man inte ska sätta ner stavarna framför skidorna. Jag sätter De här dem är, ja, de här är ju Ja, typ lika långa. Då tycker jag du ska ta dem där. Ja. De där är ju riktigt Det här, snygga alltså. De var coola ju. visst är de. Ja, supersnygga. Jag har flera hemma så jag har för varje. Ja, jag har såklart. för ett utåka med turskidorna också så har jag Ja, ja. Snyggt det med så? korkhandtag också. Ja, det är Band- bättre att ha korken för det är varmare. Ja, Ja, såklart. okej. Ja, då gör vi ordning de här till dig. Ja. Och det är också en SNS-bindning. Och Då behöver du pjäxor Vad är också. SNS? Vad är skillnaden? det är de skorna som vi tittar på nu. Okej, Det som är ja. innan Om det råttefälla här- va? Man mäter de här så här med våg och det är ungefär där. Och det är mellan de två där. När det ligger där, då är det SNS. Men ligger det här, på den här sidan, om de där 3, då kan man se direkt att om vågen skulle vara här, men nu sticker de. Oj, ja. Ja. Men hade det varit här, då är det nya systemet som heter NNN eller råttefälla. Men då hade vi till dig. Ja, vad bra. Då är det bara pjäxor då som jag Ja, behöver och så hitta. bindningar, men det har jag begagnat där. Ja, du har det. Mm. Så det ordnar sig. Tänk att vi fick träffa Sören, så full av passion och energi. Vi älskar sådana här möten med människor och han hjälpte oss med allt vi behövde till våra längdskidor. Nej. Hur känns det då med nya skidorna? Ja, men nu har jag inte provat de nya skidorna. Men det känns redan bra. Jag är lite nervös. Men det känns bra. Jag tänker bara att man börjar någonstans där det är liksom väldigt plant och bara känner hur det känns. Det låter smart. Och sen kan man liksom köra mer motion. Okej, nu ska jag få lite revansch på turskidor. Förra gången gick det inte så bra för mig. Jag vrickade mitt knä, stukade ledbandet. Men nu är jag fit for fight. Redo att testa igen. Och det här är ju mina egna nu som jag har köpt. Stavar, pjäxor. Och vi ska faktiskt ta samma sträcka som vi gjorde när jag ramlade. Vi kör lite KBT-behandling. Så vi ska till Lillostugan och käka våfflor. Och Erik är också här på sina turskidor. Så att, ja men det är väl bara att traska på. Vi vågade inte åka ner för den backen. Nej, vi vågade inte åka. Vi satte på dem här nere för jag tyckte det var lite för läskigt att åka ner där. Men ja. Ja, jag har ingenting att skylla på för att jag har liksom gått runt och sagt hur jag har vuxit upp på skidor och åker skidor, så att jag har ingenting att skylla på. Så att om jag ramlar då är det bara för att jag är dålig. Men det här är alltså de turskidorna som vi var iväg och köpte igår, och då fick vi med oss stavar också
Jag köpte pjäxor, jag köpte turskidor. Vi båda köpte längdskidor. Så längdskidor är lite svårare, men det är ju mer liksom för motion. Och det här är ju mer till för att vandra liksom på snö, kan man ju säga. Alla vet ju helt garanterat vad längd- och turskidor är, så att jag ska inte försöka förklara det på ett dåligt sätt. Men ja, det här är ändå nytt. Jag har inte gått på turskidor sedan jag var barn liksom, typ. Eller ja, 10 år sedan gick jag en gång. Men det känns jätteroligt. Kul att få komma ut på det här sättet. Spännande. Ska vi gå då? Ja. Här har vi skylten. Vi ska ditåt. Mot Lillåstugan. Ja, det här känns ju bra. Visst är det mysigt att gå liksom i snön så här? Ja, alltså nu när det är så mycket puder också så är det supertrevligt att fluffa runt. Här är liksom en halv meter nästan. Det är lite mysigt att ha turskidor också. Ja. Superfint. Men nu ska vi upp på som en liten höjd här borta, tror jag. Ja, precis. Och vad ska man kalla det? Ja, spåret går ju typ där. Så att, då kan vi ju gå in där igen. Okej, nu har vi kommit fram till olycksbacken. Den är ju inte så brant som jag såg framför mig, eller kommer ihåg. Men jag tänker att jag ska ner här igen. Jag kan lägga in klippet igen, då ser man att jag står alldeles för rakt. Jag böjer inte benen, jag liksom bara wow! Tappar kontrollen, åker rakt in i snödrivan. Åker först in i granen tror jag, sen ner i snödrivan. Och sen knät bara vricka, så hör jag liksom hur det bara knäcker till i knät. Men det är modigt av dig att försöka igen. Men det här måste ju komma förbi sina rädslor liksom. Eller här, det är ingen rädsla, det är bara mer att jag vill inte göra illa mig, för det är tråkigt att vara skadad. Men jag ser ju att den går ju upp direkt, så jag kommer ju bara få upp lite fart och sen så kommer det komma en uppförsbacke. Så håll balansen. Ja. Woho! Jag vet inte vad som hände. Du klarade backen i alla fall. The walk of shame. Vad hände där då? Nej, men jag klarade ju backen, men sen när jag liksom kom upp här, då började jag åka baklänges och så åkte jag rakt ner i snön där. Jag bara nej. Nu ska jag få på mig de här utan att de åker ner i backen också. Jag är så här, kolla. Ja, men jag klarade det i alla fall. Ja, jag är jättestolt över dig. Tack. Det var väldigt modigt. Tack så mycket. Okej, då är vi framme vid Lillåstugan. Så himla mysigt. Det är ganska mycket skidor, så jag tror att det är säkert fler som hade samma idé som vi idag. Men vi ska in, käka lite våfflor, mysa lite, värma oss och sen åker vi tillbaka igen. Kom igen på cyklar bara. Kom igen. Sådär då. Då är vi ute i spåret igen. Ja, nu ska vi tillbaka. Sjukt trevlig våffelstuga. Vi satt och småpratade med en trevlig kvinna, tant. Vad ska jag säga? Kvinna, tant. Nej, men vi satt och småpratade med en
en dam också. Supertrevligt, alltså våfflan 10 av 10. Riktigt frasig. Vi har med ett trevligt samtal med en bordsgäst. Säg bara dam. Ja. Sen hamnade vi i ett trevligt samtal med en äldre dam som satt bredvid oss. Och hon har bott här i 20 år. Och ja, superhärligt. Jättemysigt. Verkligen. Nu ska vi gå tillbaka till bilen och så ska vi åka hem. Och ja, det har ändå gått bra. Alltså det är otroligt trevligt att gå så här. Jättemysigt. Man blir ju redan sugen på att packa sig en väska, ta med ett tält, gå ut till någon fin plats och övernatta. Så det kommer definitivt bli mer sånt här. Hallå där! Var ska du? Ja, tyvärr ska vi ju lämna Åre. Men vi ska ju inte vara borta mer än typ 2 dagar. Ska vi, vi ska åka till Göteborg med nattåg och klockan är snart 8. Och så kommer vi vara framme i Göteborg typ 10-11 någonting imorgon. Så det är en ganska ordentlig resa, om man säger så. Vad är det vi ska ha någonstans? Vagn 36. Det är skitmysigt ju. Fint detta. Tack. Sådär, kolla. Så här. Oj, kan inte du bädda på till mig också? Så bara. Det var känns hotellbädd. Här är underkänt här borta. Så då kanske ni undrar varför är vi på väg till Göteborg? Och ja, kort sammanfattat så håller vi just nu på att starta ett eget varumärke där vi ska sälja outdoor-produkter. Det är ett projekt som vi har velat göra väldigt länge. Vi började på det för cirka 5 år sedan. Typ precis när vi träffades så var vi liksom i uppstarten av det här. Det var inte rätt tid just då, så vi avvaktade med det projektet. Och nu kände vi att det är perfekt tid för oss att starta upp det igen eftersom att vi inte bor på en båt längre. Det var också en anledning till varför vi faktiskt valde att pausa båtlivet och flytta upp på land och bosätta oss uppe i fjällen. Som vissa av er som har följt oss länge kanske vet om, så innan vi började segla så hade vi en reklambyrå i Stockholm där vi hade en studio. Så jobbade vi med e-handelsvarumärken inom sport och outdoor. Så att vi har en väldigt lång erfarenhet av den här branschen, men vi har alltid drömt om att ha vårt eget varumärke. Vi kan inte säga jättemycket just nu, men det här är ju en del av vår resa som vi vill berätta mer om och dela med er, och det kommer vi att göra framöver. Och nu i Göteborg så träffade vi resten av vårt team, så vi är en designer och så är vi en partner till som ni har träffat tidigare, Niklas. Han var med och seglade på Mallorca faktiskt, och i Bornholm. Så tillsammans med Niklas och vår designer Isabelle så ska vi ta fram det här varumärket, och det känns jätteläskigt och jätteroligt och spännande och alla möjliga känslor. Och vi har ju såklart en tydlig vision av vad det här ska bli för någonting, men mer om det kommer vi berätta. Och inom några månader förhoppningsvis så har vi redan lite produkter som vi kan visa för er och så få er feedback på vad ni tycker om allting också. Så det ska bli väldigt roligt att få dokumentera hela den resan också. Så det vi gjorde i Göteborg var ju att vi helt enkelt fick lite mer känna och klämma på olika material, färger och texturer och allt möjligt inom just funktionskläder och outdoorkläder. Det är mycket som vi har behövt sätta in oss i, men vi tycker det bara är jätteroligt. Ja, vi ser fram emot att dela det här med er mer framöver. Utan att vi kan säga för mycket så är det vi har hållit på med. Det är också därför som vi inte har varit jätteaktiva på YouTube heller. Det var en liten update om vad som händer i vårt liv just nu, och tack för att ni kollade på den här videon, och tack för att ni fortsätter följa oss även när vi inte är ute på havet. Och om ni tycker om våra videor så kom ihåg att prenumerera
på kanalen, för det hjälper oss supermycket. Och gilla gärna videon, lämna en liten kommentar. Det blir vi jätteglada för. Så ja, ses vi i nästa video. Hej då! Hej då!